Vad säger du om polisens sätt att då hitta människor som är i Sverige illegalt? Ja, till att börja med så är det inte polisens fel att de jobbar på det här viset. Utan politiker har sagt att så här ska det ske och polisledningen har tagit det till sig. Och sen så är det poliserna på gatan som får göra det. Mm. Ja, om du frågar mig så tycker jag det är fullkomligt oacceptabelt att man ger sig på 10 personer varav en har med saken att göra. Det går inte. I slutändan så blir konsekvenserna förskräckliga. Felmarginalen är för stor. Ja, och det, att den inte drabbar sådana som dig och mig som ser ut som dalmålningar, det är en sak. Ja. Men den drabbar selektivt och hårt och den drabbar i 9 fall av 10 fel och så kan det inte vara. Va? Polisens möjligheter att ingripa mot folk är betydligt mindre än vad allt för många poliser föreställer sig. Va? Så att om de går på dig och ber att du ska legitimeras, man kan ju tänka sig att de är både färgblinda och blinda. Va? Och då säger du så här, varför det? Och så då säger de att vi vill kolla ditten och datten. Kan du visa ditt pass? Och då säger du, det finns ingenting som säger att jag skyller visa mitt pass. Och så kan du bara vägra, va? Och sen har du plötsligt gjort en rättssak om det som du kommer att vinna, va? Men där är de flesta så att de viker ner sig. De har en felaktig och överdriven föreställning om polisens mandat. Och i slutändan så finns någonting som jag uppfattar som stötande för en rättsstat och en demokrati. Mm. Så man ska bara neka och visa upp sin ID då? Ja, det tycker jag man kan göra om man nu tillhör de här 9 av 10. För då blir det problematiskt på ett annat sätt. Och då kommer de här poliserna som tvingas göra det här skitjobbet, för det är ett skitjobb. Då kommer de att börja protestera och då kommer deras ledning att ändras. Och då får politikerna då plötsligt konfronteras de med en situation som de har försökt hålla sig utanför. Mm. Och då kan de ju förklara då den närmare konkreta innebörden av de politiska åtgärder som de tycker är motiverande. Visst, det är väl ingen konst att svara på den frågan. Folk som uppehåller sig här illegalt, är de polisärenden? Självklart, va? Men det är inte riktigt det vi pratar om. Vi pratar om de där 90% som är här fullt legalt.